jag. Då ska vi titta lite grann på funktioner. Och i det här fallet då, hur vi kan titta på hur ekvationen ser ut från början och hur grafen ser ut. Och kan vi dra någon slutsats utifrån ekvationen, hur grafen kommer att se ut när vi ritar den på i en graf då här. Ska vi se. Om vi börjar med att rita en enkel funktion y är lika med 2x, så ser vi att det där är en proportionalitet. Vi har proportionalitetskonstanten en 2. Och ritar vi den här nu så ska den ju då förhoppningsvis gå genom origo, för det var ju det som var kännetecknande för en proportionalitet. Och då ritar vi den. Nu ska vi på grafen här. Ja visst. Den går genom origo och det är en rät linje och det är en proportionalitet. Vad händer nu då om jag går tillbaka hit och sen så ritar jag och skriver att jag vill rita ekvationen för 2x plus 3. Vad kommer nu att hända om vi jämför med varandra? Vi ritar så får vi se. Kommer först proportionaliteten och sen kommer den andra. Och då ser vi att lutningen på dem är exakt densamma, men den andra linjen har vi flyttat upp en liten bit. Och då ser vi det 3 steg upp har vi flyttat oss. Så om jag nu går tillbaka igen här och vill rita en till linje som ligger under den här. Vad ska jag då skriva? Ja, vi provar att skriva minus 4 till exempel. Och då ska den förhoppningsvis ligga 4 steg under. Vi kollar. Först proportionaliteten, den som ligger lite ovanför. Ja. Så tydligen, den här siffran som vi lägger till efter 2x här, den gör att vi förflyttar vår linje i y-led. Gå tillbaka här och ska vi ta bort de här. Och så utgår vi från, jag vill ta den där. Om vi då utgår ifrån den här 2x plus 3. Och så tänker jag att ja, men jag ändrar siffran framför x istället. Så kanske jag skriver 3x istället plus 3. Så kan vi jämföra de två och se vad som skiljer dem åt. Och då kommer nu som ni ser, den här 3x plus 3 att ritas först. Jag ska bara godkänna den. Så, då kommer den 3x plus 3. Där har vi den. Och 2x plus 3. Och då ser vi att de två skär i samma punkt på y-axeln, men de lutar lite olika. Och den med 3x plus 3, den är brantare än den med 2x plus 3. Vi kollar, jag tar och lägger till en till här då. Ska vi försöka göra en som är inte lika brant? Om jag tar bara ett halvt x då, plus 3. Så borde den då skära i samma punkt på y-axeln, men den kommer inte vara lika brant som de där två. Vi kollar. Och då kommer den ju naturligtvis här nu att rita alla. Först 3x plus 3, 2x plus 3. Åh, där kommer den. Och då ser vi de skär samma punkt på y-axeln. Men den här är inte lika brant som de andra. Jag går tillbaka igen här. Jag ska göra ett litet experiment till. Om jag nu skulle vilja att min linje, vi tar den här 2x-proportionaliteten först, men jag ska rita in en till. Om jag nu vill rita en linje som lutar åt andra hållet, det vill säga den här 2x, den låg ju genom origo och lutade så här. Om jag vill att den ska ha en nedförsbacke istället, men lika brant som den andra, ja, då får jag helt enkelt sätta ett negativt tecken framför istället. Och då ritar vi dem, får vi se. Ja, så negativ lutning, då får vi nedförsbacke, positiv lutning, uppförsbacke. Och ju högre siffran är framför x, desto brantare är linjen. Och har vi också någonting plus eller minus någonting, så reglerar det höjdled. Så det allmänna sättet att skriva en rät linje på brukar vara att man skriver y är lika med kx plus m. Det där talar om lutningen på linjen. Och det här talar om vad den skär på y-axeln. Så skärning med y-axeln. Så till exempel y är lika med minus 3x plus 2.
betyder att vi skär y-axeln vid y lika med 2. Negativ lutning. Och hur mycket lutar den? Jo, om jag tänker mig att jag kan gå ett steg framåt i x-led så kommer jag ramla ner 3. Ett steg framåt, jag kommer att ramla ner 3. Så om jag skulle ta och rita den här i ett koordinatsystem så kan jag väldigt snabbt göra det. Jag drar igång ett litet koordinatsystem här, ska vi se. X-axeln, y-axeln och jag kör 2, 2, skalan här. Då visste jag ju att min räta linje skulle skära y-axeln vid 2. Det är här. Och lutningen ska vara minus 3. Okej. Tar jag ett steg framåt så ska jag gå ner 3. Då får jag en ny punkt där. Ett steg framåt, ner 3. Och så kan jag fortsätta. Så nu har jag 3 punkter så nu nöjer jag mig. Så alltså har jag ritat min linje. Det här är y är lika med minus 3x plus 2. Vi tar en till. Y är lika med, vad ska vi hitta på? Ska vi ta 4x minus 5 kan vi ta. Ja, vad betyder det? Jo, att den skär y-axeln. Skärning med y-axeln. På minus 5. 1, 2, 3, 4. Då vet jag. Här igenom punkten kommer det att gå. Det där betyder lutning. Och det är plus 4. Det vill säga, om jag nu utgår ifrån min kända punkt här. Tar jag då. Ska jag rätta upp det här pappret lite grann. Det blev helt snett. Ett steg framåt så ska jag gå 1, 2, 3, 4 uppåt. Ett steg framåt. 1, 2, 3, 4 uppåt. Och sen har jag då fått min räta linje här. Y är lika med 4x minus 5.